Tjena. Nu är vi här. Nu stannar vi. Vad händer va? Jag måste bara kolla om det är verkligen här vi ska vara. Nej men för helvete. Det är klart det här, det är julfest, det är ljus, det är bilar, det är allt. Ja, men man måste vara på säker sida. Nej men lägg av med den va? Lägg av med det där! Spotta aldrig mer inomhus! Gör det här inom festen, då åker du ut, fattar du? Men jag förlåt mig. Nej men hör du Lennart, nu är läsningen slut. Ja, jag ser det. Nej men hur ska du kunna få med läsk då? Ja men hör ni grabbar, jag fixar läsk. Ja men Johan tackar va, det vore tjejer va? Lillen, kom! Hämta läsk! Och Lillen! Måste jag påminna dig om att du är i tjänst? Nej men du påminner mig precis vad du inte. Ja men jag fattar inte vad som händer i ditt huvud. För vi har värsta festen här och du är inte på din vakt. Du måste veta att julen är brottets tid. Du måste för fan vara alert. Ja men nej men jag kan man tänka så. Ja alltså det finns inga ursäkter. Du måste faktiskt kolla runt här så allt går bra till. Ingen tar saker som du ska ta och du dricker för mycket. Det är ditt uppdrag, fattar du? Nej men kolla den här jäveln. Nu pratar vi! Nej men ska jag gå? Du gör det sen. Jag vill bara säga det okej. Okay. Sen du får du kanske ta en liten rulla sen för nöjes skull också. Ja kan man ja. Så jag gör det nu. Jag ska gå bort dit där och snacka med Ulf. En gammal barndomskamrat. Och snacka lite gamla minnen. Och då vill jag att du är alert. Det ska jag vara det. Jag ska inte göra musiken, man. Nu ska jag vara det. Ja, men stå inte bara där då. Du lugnar dig lite, va? Ja, men tjena. Ja, men tjena, ja. Ja, alltså. Det var länge sedan. Ja, det var på en vecka. Ja, tiden går fort. Ja, det kan man säga. Hur är du? Du ja, alltså, på jobbet är det ändå lite jobbigt. Alltså, du vet, Bengt. Ja, har något berätt för mig. En norrlänning. Ja. Norrlänning. Så du han kan polisarbeta? Nej. Nej, för jävligt. Själv då? Ja, det är bra, men det är svårt nu att hitta rätt folk jag ska arbeta. Ja, det är det. Men kolla han där borta bara. Kolla på honom. Ja, det är synd om honom alltså. Men man måste ju ställa upp för honom. Ja. Ja, det är du. Ja, kolla! Ja, men Jan, ska du ha en bil då? Ja, det kan jag ta. Ja, jag ska ta. Då har du en bil till dig. Tack så mycket. En bil till mig. Ja, fortsätt. Gud, alltså, men det är inte den som går. Nej, det går inte. Jag tänkte på en sak. Kollar du mycket på TV nu?